Tjena! Då var det dags för lite återmontering och lite mekande med 240 turbon. Ja, lite stolar fram har kommit på plats och även instrumentbrädan har gjort det. Mittkonsol och elen där inne är färdigdragen, och med där inne menar jag här inne alltså, och här under. Jag har ju all el kvar som ska dras i motorutrymmet. Det ska jag göra här efter, tänkte jag. När jag är färdig, det jag ska göra nu är att jag ska montera tillbaka lite lister och mätare, handsfack och ventilationshål och lite sånt, eller ventilationsgaller heter det. Ja, jag gör lite granna emellanåt. Så idag tänkte jag att jag skulle fortsätta som sagt lite på turbon. Och vi börjar väl med återmontering. Fint så det. Give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty.
Det börjar dra ihop sig lite grann här nu. Som ni ser, jag får dit lite mätare och luftriktare, eller vad säger man? Jag vet fasen vad man säger. Ja, lite kåpor och lite plast och lite annat där. Så nu håller jag på att montera dit lite på den här sidan. Så att det är trevligt. Det här börjar dra ihop sig som jag sa. Nu ska vi se vad jag har gjort av den och vi där uppe. Jag ska ta bort den här muttern innan. Så får man inte rita. Jo. Vad det skulle säga. Hastighetsmätarhuset eller det huset kommer inte att monteras nu utan jag ska vänta lite. Hastighetsmätarvajern är framdragen här och så, men jag har lite annat jag ska fixa. Bland annat ska jag öppna huset och rengöra det och göra det i ordning med innan jag sätter montera dit det. Men jag ska även sätta dit ström på grejerna så att jag ser att allting fungerar. Oj. Innan jag stänger igen allt det här. Jag vill se så allting är redigt. Jag har ju fått byta kablar här en hel del. Jag ser att den här faktiskt är lite i kortaste laget. Ser jag här, men det kommer nog mer på plats nu. Som jag säger, jag sätter bara dit det här så att det sitter där nu. Men jag kan inte montera riktigt färdigt allting för att det ska ju dit lite annat här också. Och vilken skillnad det blev måste jag säga. När mätarna här kom på plats. Så jävla snyggt. Det är så 80-tal med det här med turbomätaren och oljetrycksmätare och klockor och allt vad det är. Det är härligt. Ska vi se. Den ska ju in dit. Så. Nej, nu var jag lite förväg här. För jag så först. Där ska den ju... Nej, nu höll jag på att glömma alldeles för mycket här. Det är också... Så och sen ska det sitta 2 skruvar där som håller huset och skruvar där inne som håller huset. Så jag monterar det här lite bara. Så det sitter på place. Det som är så jävla skönt med när man börjar få dit lite grejer allt eftersom det är att det börjar bli så mycket mindre grejer överallt. Här omkring. I garaget. Man börjar stöka undan tycker jag och man helt enkelt börjar montera dit. Så jädra skönt. Så, nu ska vi se. Om inte jag kan montera dit den här bara så länge. Alltså jag får... Det sitter en jädra styrning där. Nu ska vi se. Ja, nu är den i. Så. Nu så. Där har vi den. Så.
Ja. Det är och dit med den här med då. Så vi får en sån här härlig helhetskänsla. Så. Ja. En ratt och lite kåpor. Instrumentering, sen är det dags att ut och köra. Nej, det ska ju dit en motor med. På tal om det. Ja, börjar närma oss. Jag drar ett litet svep här så ni får se lite hur det ser ut. Ja. Ja, här bak har ni sett redan så många gånger. Ja, fy fasen vad härligt. Och länge sedan man såg den så här komplett. Ja. Den var ju inte ens så här komplett när jag köpte den. Ja, jag tänkte jag skulle visa er bara lite snabbt här vad som är på gång. Nu framöver tänkte jag att jag ska ge mig på kablaget som är i motortrymmet här. Som ni ser så ser det ut som fan, rent ut sagt. Klippta kablar och jävelskap och ja, snyggt va? Det är helt otroligt. Jag tror det är till och med, jag vet inte någon som är, det syns kanske. Ja, ni ser. Fint. Undrar vad fan man tänkte här, varför man gjorde så. Ja, och här, kolla här får ni se. Snyggt. Fint och det vittrar sönder och det är, ja. Nu är nästa steg och göra något åt det här kablaget. Så när det är färdigt så är det väl dags för den som ska vara här inne. Ja, där har vi ett. Inte hoppet ute. Eller vad man säger. Ja, jag vet inte vad jag blarrar. Jag är nog för trött. Jag ska nog ta kväll nu faktiskt. Känner jag. Lite uppdatering har ni fått. Och instrumentbrädan nämnde jag kanske inte. Men den är ju också på plats som ni ser. Och det såg ni väl även när jag satte dit de där luftplastmojängerna. Så härligt. Det är bara att köra på. Så syns vi i nästa video. Ha det gött så länge.